soldater i given nivå. Och vi har lärt oss att fatta en smula mer än det var menat att vi skulle förstå. Då hotas de produktionsförhållanden som utgör samhällets bas. Tack, är det dags för dem där nere att slå ner när pengarna förhållandena är de lagar och regler som gör att en klass sitter vid makten och en annan står utanför och kräver förgäves att få njuta frukten av sin möda och svett. Så länge lagarna garanterar den härskande klassens sida och försvara din klassståndpunkt i en kamp som pågår också just där allt verkar aldrig så lugnt. Men lugnet rasar mot stormen, det är en del av en ideologi som vill få oss tro att klassmotsättningar är bara hårt lugn. Ingenting sker mekaniskt, det finns inget utlagt spår som gör att man bara kan vänta och se på hur dagarna kommer att gå. Det krävs kunskap och medveten kamp, det krävs enhet och organisation för att bevisa nödvändigt.